Och så gör ni bara en. Det var inte svårt. Hej, hej, hej. Ja, men inte så, bara en sån grej. Alltså, det kan inte vara för mycket. 2, 3, 4, 5, 6. Ha! Så, precis. Ja, vi gör så. Sätter bilden. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha! Det räcker så, precis. Vi gör det faktiskt. Ja, det räcker precis så.